göra någonting vettigt av datorspelsbranschen genom att hoppa själv in i den och se om vi inte kan ge gamers vad de vill ha, eller i bästa fall tjäna en hemulig mängd pengar istället. Vi börjar så. Ser vi oss själva att vara bra på office work helt enkelt. Standard, börjar 1980 med normal svårighetsgrad. Och då har vi hamnat i vårt garage med 10 000 eller 100 000 dollar. Jag tror att vi börjar med ett väldigt litet kontor här. Sen så kan vi skaffa research också, och det får bli det vi börjar med. Fram tills dess att vi lyckas införskaffa någonting bättre. När det kommer till skrivborden så tror jag inte på att snåla på den punkten. Så vi... Aj då, jag kanske köpte lite för mycket skrivbord där. Vi har inte så mycket pengar kvar nu alltså. Framförallt inte som vi bör anställa någon som vet lite vad det är de sysslar med. Med tanke på att jag tror att vi hyr någon som kan något om game design faktiskt. Han är dessutom bra på arkadspel, vilket är raka motsatsen till vad min karaktär är. Så vi kör på det. Och så kollar vi helt enkelt vad vi ska skaffa för spel för det första. Jag tror att vi börjar med barnspel. Barnspel kan vara rätt enkla. Det får handla om troll. Och är ett arkadspel helt enkelt. Det behöver inte ha någon motor, utan vi kör helt enkelt det. Vi behöver inte ha mer än så. Troll Dungeon kan vi kalla det helt enkelt. Vi har inga licenser ännu, så det känns lite onödigt att införskaffa några sådana. Så Children, Trolls och Arcade. Jag tror inte vi har några devkits, men vi kan ju kolla. Devkits till Katari 2600 kostar ju skitmycket pengar. Samma sak till... Och det är ju Atari som har alla marknadsdelarna. Vi kan ju försöka köpa ett dubbel också. Så kan vi developa till det också. Fokus på gameplay. Mycket game length. Vi kör atmosfär, beginner friendly, väldigt casual. Gameplay är verkligen på fokus här, men kanske inte för mycket fokus heller. Så, vi kan fortfarande prioritera lite mer till. Så. Problemet är bara det här spelet kostar 33 000 och vi har bara 10 000. Det verkar som att vi får låna lite pengar då. Banken är alltid glad att låna oss pengar, men vi kommer behöva betala tillbaka de här pengarna också. Således. Det är bara att sätta igång. Vi kan se till att det hela går lite fortare också. Nej, det vill jag inte, därför att spelet har 3 stycken buggar som jag hade tänkt att ni skulle försöka fixa först. Problemet är att han kostar pengar medan han sitter där. Verkar inte som vi kan fixa buggarna, inte just nu i alla fall. Vi får se om vad som går att göra där. Nej. Vi kan inte fixa buggarna, vi får helt enkelt släppa spelet. Försöka hitta en publisher till det. Gärna en som har bra market strength, för det finns inte så många som har det. Kremlins har... Hasbros vill bara ha 6%, så vi kör nog dem. Spelet blev acceptabelt mottaget.
De gillade grafiken men inte så mycket annat. Så 49%. Vi får hoppas på att det tar igen de 40 000 vi lade ner på det förbannade spelet. Det sålde bättre under andra veckan i alla fall. Det har inte direkt sålt i några större summor. Worst case scenario så får vi låna mer pengar och hoppas på att det funkar. Alltså, vi behöver ta igen vår investering. Vi skulle för sig kunna skaffa ett produktionsrum, men produktionsrum är jättedyra, så det ska vi nog inte göra. Däremot så tycker jag att vi ska införskaffa ett quality assurance room. Dessvärre får skrivbordet där i vara mindre luxuöst. Ser inte alls trevligt ut, eller hur? Ska se om vi inte kan göra det hela lite mera trevligt genom att... Ja, tydligen kan vi inte placera in en kaffemaskin där, men... Vi sätter upp pinboards också därför att det är viktigt. Alltså watercooler i alla rum. Alltså vill folk kopiera någonting så får de väl göra det. Alltså vi behöver inte mer än en printer till allt det här i alla fall så. Just nu håller jag på att skämma bort mina kollegor innan de ens har hunnit börja göra en massa spel. Så. Men det här är liksom vad jag jobbar med dagligen. Jag fixar kontor, så jag vill se till att mina anställda faktiskt har det lite trevligt på kontoret. Och så, om det innebär att jag får låna ihop, vadå, 100 000 tills nästa. Ja, men då får det vara så liksom. Första hjälpenkabinett behöver vi kanske inte, men vi behöver absolut låna mer pengar av banken. Jag tror att vi lånar 250. Så skickar vi in dig och dig att researcha RPG-genren. Vi har i alla fall tjänat lite pengar på Troll Dungeon, men inte så mycket som vi hade hoppats. Faktum är att vi kommer behöva tjäna betydligt mer pengar på Troll Dungeon om det här ska funka. De tog bort det från marknaden, vilket gör att vi har gått back på vårt första spel. Vi har gått back och vi har massor av lån. Det är inte en bra början. Faktum är att vi låter det här snabba på lite och sen så researchar vi fler kontroller. Och sen så tror jag faktiskt att vi ska köpa ett devkit till Katarin. Jag vet att den kostar pengar, men vi måste ha lite mer marknadsandelar. Det är bara så enkelt. Ja, man kan alltid... Just det här med motorer är alltid lite intressant, för att man kan göra sin egen motor och... Do not participate. Och... Då får då så vis tjäna pengar på den. Men... Det brukar vara lite riskfyllt. När jag spelat det här spelet förr så har jag faktiskt tjänat pengar mer på motorerna, därför att datorn vet inte vad som är en bra deal med en... Vi kör en optimiserad för RPGs. Den har 4... Naturligtvis så har den här skiten inte ens ljud, bör kanske tilläggas. Och vi kan sälja och vi har profit sharing
Vi gör den relativt billig att köpa, 10 000. Men vi vill ha 40% av profit för alla motor... Och som gör, så kallar vi den RPG Engine. Och så förhoppningsvis lurar vi folk att den är värd något. Och är den inte det, men då gör vi vårt eget lilla RPG med motorn helt enkelt. Gas och att researcha sprites kanske vore någonting förresten. Ni vet att ha lite grafik i spelet eller whatever. Vi lever på väldigt lånade pengar och vi har bara 100 000 av dem kvar. Så tanken är väl här att vi ska... Main genre, RPG, topic, everyday life. Vi gör ett everyday life RPG. Det skulle för sig vara väldigt kul om... Och så givetvis vuxet eftersom... Alltså vuxna spel tilltalar alla åldersgrupper i alla fall, så... Så därför är det ett adulthood. Det handlar om everyday life, det är ett RPG. Och det handlar om hur det är att vara vuxen. Det släpps till Atari, Personal Computer och Apple. Och givet fokus på story, funktioner. Ska vara inte så nybörjarvänligt faktiskt. Så gör vi. Och så börjar vi programmera på det spelet då och hoppas på att det går bättre. Oh, wait. Jag glömde precis bort någonting väldigt viktigt med det här spelet. Vi kan inte släppa det här spelet. Vi får cancella hela projektet. Vi kommer inte få tillbaka pengarna. Men jag glömde välja att vi skulle använda vår nya... motor till det spelet. Således får vi kasta hela jävla processen vi kommit i soptunnan och helt enkelt göra om spelet. Target audience, adult, och det heter adult. Jag var nära på att döpa ett Adolf Hitler där, vilket inte hade varit någon hit, kan jag lova. Och så samma fokus, samma fokus. Och nu har vi 4-color support och PC sound. Och vi har inte pengarna till det. Vi börjar närma oss vår credit limit. Fuck it, vi gör så här. Vi lånar upp alla pengar vi kan. Och hoppas på att det här spelet helt enkelt... Det här spelet och den här motorn kommer att vara tillräckligt. Vi har hittat två buggar som... tre buggar. När vi väl har fixat det... Nej, vi vill inte fixa det. Remove bugs på adulthood. Du får hoppa dit så får du fixa buggarna. Sweet. Bra. Du kunde alltså gå till ett annat rum för att skriva ut. Det var bra. Så får du improve gameplay, adulthood. Aha, vi kan inte köra improve mekaniken ännu. Men vad bra, då kan vi faktiskt släppa adulthood. Så kan vi hitta en publisher som specialiserar sig på RPGs. I den mån det finns ännu. Jag tror inte det finns, men då vill vi ha en med lite större market share. Vi kör Take-Two, så får vi igen pengarna på det i alla fall. Det var kanske inte världens bästa. 50%. Jag tror att vi behöver researcha plattformsspel faktiskt. Så skapar vi en motor för plattformsspel helt enkelt. Oh god no. Det här spelet kostar oss jävligt mycket pengar. Worst game of the year, Troll Dungeon, minus 2500 fans. Vi hade bara 11 stycken. Det här går inte bra. Jag tror att vi kommer vara en del av videospelskraschen 1983
om vi ens klarar oss så jävla långt. Här går inte bra alls. Vi får, verkar i alla fall få igen... Ja, det verkar som att every adulthood i alla fall kan betala tillbaka pengarna. Research topics. Får se nu här. Vad skulle funka med... Jag tror vi kör comedy. Så satsar vi allt på en ny plattformsmotor helt enkelt. Som får vara grunden för plattformsspel. Och sen så släpper vi vårt eget lilla plattformsspel med det hela. Vi fick en profit på 2000. Spelet gick i alla fall med vinst. Allt i något. Så ser vi till att vi researchar alla de här featurena också. Och när vi gjort det så kan vi förhoppningsvis efter 1 år och 3 månader fixa vårt eget lilla plattformsspel. Det finns ju för sig en annan fördel. Vi har nu ett kontor i garaget, vilket innebär att vi kan anta om vi konkursar kan vi i alla fall hyra ut det här som kontor, färdigt kontor åt någon annan. Jag är så optimistisk, eller hur? Får se research. Alltså, det kostar pengar. Kostar pengar. Develop new engine. Optimized for platformer. Vi sätter ner profitsharing till så mycket, men vi behåller... Det kostar 5000, säger vi väl då. Och så samtliga features. Kanske borde researcha lite topics också så att vi har någonting till vårat. Vi har 20 fans i alla fall, vilket är mer än vad vi hade förut. Det finns ingen anledning för oss att delta. Vad vi dock kanske borde göra är att hyra ytterligare en person som kanske kan någonting om just plattformsspel, om det nu finns en sådan. Det verkar inte så, men vi, du får jobbet. Det här innebär verkligen att vi måste lyckas, annars kommer det här bli game over lite väl tidigt alltså. Vi kan pröva ett till och det skulle väl vara movies. Således, Plumber Engine är klar. Vi kör Target Audience Children Comedy Theme Parks
med min genre platformer. Så kör vi, får se vad Plumber Engine kallar vi helt enkelt spelet. Plumber, Theme Park Plumber. Apple, Qatari. Får vara väldigt casual, väldigt friendly. Här kommer att kosta pengar. Pengar som vi inte har än, bör kanske tilläggas. När de här två ska ha lön så är vi panka. Jag vill verkligen ha det sagt så. Remove bugs from plumber, så får du sitta och göra det och vara väldigt, väldigt redo. Ja, just nu har vi minus 1700 på kontot. Eller 17, minus 17 000, vilket ännu värre. Förhoppningsvis så kan vi i alla fall tjäna ihop de pengarna när vi väl har sålt det här spelet. Men vi får se, det är fan inte garanterat. Minus 40. Och givetvis så får vi mer buggar bara för det. Som tur är byggde jag ju ett kontor bara för det. Men det kontoret, det... Ah, någon licensierade vår motor i alla fall. Betalade 5000 för nöjet. Förhoppningsvis så fortsätter folk göra det. Därför att det här spelet behöver gå bra. Annars så är vi bankrupta för typ evigt. Vi blev inte worst game of the year den här gången i alla fall. Kom igen. Skynda på, skynda på, skynda på. Vill ni ha ett jobb kvar och vill ni ha lön så fixar ni det här. Men vi fixar buggarna först så att om vi väl fixar det här så... Game has been saved, the save game support. Yes, vi ska hitta en publisher som kan någonting om plattformsspel. Vilket inte är någon... Jo, Hasbros klarar av det. Oh god, vi har tankat fullständigt. 43%, vi satte 125 000 kronor i det här. Jag kommer inte ha råd att ge mina kollegor lön. Det kan vara så att det här spelet säljer bra i alla fall. Men jag tror fan inte det. Har jag riktigt jäkla tur så säljer det tillräckligt bra för att vi inte ska ligga på minus. Men vi har fortfarande svindyra marknadsräntor. Trevligt. Alltså, jag vet inte om... Some fans would have liked a better atmosphere in Plumber, okej. Det finns bara ett problem med det här. Och det är att vi har inga pengar kvar. Vi tjänade knappt in pengarna från Plumber. Alltså, det finns inte så mycket att göra. Vi har i allt utom namn gått i konkurs. Oh, sweet! Precis när du trodde att allt annat var kört, då kommer det någon som faktiskt på min motor gör ett vettigt spel, varpå vi får 300 000. Det är inte rättvist, eller hur? Det är kanske det vi borde syssla med. Vi borde helt enkelt ägna oss åt att bygga motorer helt enkelt. Så från och med nu så ska det alltid finnas researchers som sysslar med det. Vi ska alltid sysslar med någon motor på marknaden som vi kan tjäna pengar på. Och så fortsätter vi i samma stil med lågt inköpspris men hög avkastning på profiten. Och så från och med nu så developar vi dessutom bara till PC.
Vi kommer skita i att försöka hålla oss ajour med de andra konsolerna. PC Gaming Master Race kör vi helt enkelt på. Och så får vi hoppas att det här lyckas. Hurry up! Jag var nära på att avskeda två av mina medarbetare. Jag är lite glad av att jag slapp göra det. Vi skulle kunna pröva att göra en simulering faktiskt. Men vi behöver nog göra en motor för det först. Och så kan vi researcha scripted AI. Hej, vad händer med dig? Det är första hjälpens symbol när hans... Ja. Jag får hoppas att det inte var någonting viktigt. Vi kan å andra sidan placera ut ett first aid cabinet i det rummet där, för det är där jag tror att det behövs mest. Eller så behöver man bara gå på toaletten. Vi har faktiskt inga toaletter i det här kontoret. Nej, men vår nästa kommer bli att laga, fixa till en motor. Och sen förhoppningsvis så kan vi se till att det finns egentligen bara ett problem med motorer, och det är att de ska helst vara... Arkadspel kommer ju fortfarande vara rätt stora, så vi kommer kunna ta utvecklingskostnaden av det. Så tar vi 35% av det. 3000 upfront. Så kallar vi den vid någonting fancy. Problemet är att man måste oftast visa lite vad motorn kan också genom att släppa ett eget spel på den. Det går inte att bara släppa motorer. Nej, det är inte så konstigt. Datorexperter vill inte riktigt jobba för ett sånt här ställe. Vi har inte sådär jättemycket pengar kvar. Vi får hoppas att pengarna räcker till att släppa ett spel i alla fall på den nya motorn. Eller att någon köper en ny motor av oss. Ja, där köpte ID Software vår motor för 5000. Ooh, sweet! Som sagt, det här är varför jag bemödade mig att skapa våra små motorer. Därför att nu fick jag precis 273 000 på grund av motorn. När jag spelade igenom det här spelet för första gången så var faktiskt mitt mål att jag skulle tjäna 100 miljoner. Och jag gjorde det främst via att sälja motorer. Inte så mycket att göra egna spel, utan det var liksom motorn som gav in pengarna. Det slår i och för sig inte att faktiskt själv producera och sälja ett eget spel, men eller i och för sig producera klarar jag mig utan. Det går faktiskt att vara den sortens person som släpper och marknadsför sitt eget spel, men för det mesta så är det bäst att köra det via en publisher. Men nu kan vi i alla fall visa vad vår, alltså free to play i det här skedet. Theme parks, target audience children, arcade engine. För det är väl ändå ett arcade vi kommer göra. Det är inte riktigt så att något annat av det. Ja, varför inte?
Vi prövar. Och så bara till PC nu. Så kör vi. Man kan faktiskt köpa copy protection. Vi köper SafeForce 2.0 till det. Och sen släpper vi det på alla språk. Bara för att vi kan, liksom. Mer fokus på gameplay, mindre fokus på sound, mindre fokus på technology, mer på graphics. Sådär. Ah, nu har vi för många features här. Motorn klarar bara av ett visst antal features. Så. Joystick driver kan skita i, en dator har tangentbord. Save game support behövs inte heller. Musik vore i och för sig väldigt trevligt. Alltså problemet är att jag vill ha kvar resten av featuresna. Vi får välja bort musiken helt enkelt och hoppas på det bästa. Nintendo Entertainment System har dykt upp på marknaden. Dessvärre så är det ingenting vi kommer att se till att developa till, men ändå. Där har vi production contract, där har vi development, där har vi publishing offers. Publishing offers är ingenting vi har. Sweet. Vi fick ju för sig inte sådär jättemycket pengar på det, men det är fortfarande 100 000 som håller oss flytande. Får se det här. Contract work. Jag skulle väldigt gärna vilja sätta upp ett till kontor, alltså. Men jag tror att vi struntar i det. Det bästa vore egentligen om vi kunde utöka det här, men vi har inte tillräckligt anställda för att hålla kontoret upptaget. Så vi får helt enkelt slutföra det här spelet. Do not participate. Och sedan tjäna in lite pengar via contract work. Det är helt enkelt så vi får göra. Jag ska också fixa en sak, kommer jag på. Så att vi inte har full screen. Visserligen kommer jag väl behöva starta om spelet i alla fall, men... Nej, vi ska inte släppa spelet nu. Vi ska först... Så, nu kan vi släppa spelet och så kan vi hitta en publisher som tycker om arkadspel, men det fanns tydligen inte. Vi kan låta Taito släppa det. Vi har en bra kontakt med dem sedan tidigare. De hatade det här spelet. De hatade det verkligen. Det var bra topic, men det var i princip allt det var. Det kostade oss 150 kronor att göra. Och just nu har vi sålt 242 kopior första veckan. Herregud. Tar vi igen pengarna på det där, då blir jag verkligen förvånad. Vi behöver dev kits för att kunna arbeta på den sortens kontrakt. Jag tror att vi får ta lite knegararbete som kompensation.
Alltså, jag skulle jättegärna vilja utöka det här rummet, men jag vet inte riktigt hur man gör det. Åh, herregud, vi får 150 000 på det. Nåväl. Vi får hoppas att den här deliveryn kommer bli klar. Det borde den bli. De arbetar rätt fort på den faktiskt. Japp, yep, vi har förlorat alla fans vi någonsin hade igen. Vi har haft två stycken worst game of the years. Lyckat, eller hur? Så, då är kontraktsarbetet avslutat. Vi försöker hitta ett nytt helt enkelt. De betalar sig. Så ja. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag tror att... Ah! Någon har licensierat vår motor. Vi kanske borde skapa en ny motor. Se vad vi kan göra med... Ah! Research topic. Special forces kan vi väl köra. Kanske till och med kan göra kontra. Vad vet jag. Develop new engine, optimized for... Ah, vi hade inte ens forskat fram simulatorer ännu. Sweet. Men då får det bli mer contract work. Ah, nu hamnade folk fel. Det är du som ska vara där. Genres, simulation, kostar oss 100 000, fan också. Jag såg inte riktigt hur mycket det skulle kosta först, men... Write dialogues kan eventuellt vara... Vi har en vecka på oss, så det kan vara så att vi misslyckas med det. Kom igen, kom igen. Arbeta fortare, crunch time, crunch time. Ah! Vi var ju nästan klara. 90. Där borde vi klara av. Jag tänker faktiskt stänga av AI som flyttar på folk nu, därför att jag vill inte flytta folk från det här rummet nu. Det är det här rummet som just nu håller oss någorlunda flytande, och då kan jag faktiskt tåla att vi, vår simulatoravdelning, inte riktigt... Egentligen borde jag starta om och börja ägna mig åt sånt här. Alltså, det är inte så mycket game development just nu, utan just nu är det snarare fixa andras spel i hopp om att vi ska få in tillräckligt mycket pengar för att göra egna spel igen. Contract work, contract work. Create cutscenes. Det är 1984 och de vill att vi ska skapa cutscenes åt dem. Jag tror till och med vi ska hyra en till, någon som faktiskt kan någonting om grafik.
Vi fortsätter med Create Graphics. 17 veckor. Det kommer att ta tid för dem att skapa en simulering. Bara researcha lite flera features till vår simulator. Avdelning, contract work, contract work. Det är bara att fortsätta. Vi har inte släppt så mycket spel, så vi har inte kunnat bli worst game of the year i alla fall. Silver Linings. Det är en hel del som licensierar vår motor, men hittills har vi inte släppt så mycket spel mer. Nej, det var mindre bra. Vi fick lite pengar för Plumber Engine där, men det spelet verkar inte ha gått så där jättebra. Som färg och support är alltid bra. Keep it going. Oh, sweet. Det gav oss faktiskt rätt mycket pengar där faktiskt. Develop a sequel. Varför inte developa en sequel till ett av de värsta spel ever? Nej, jag tror faktiskt att vi tar en sequel till Adulthood. Kallar Adulthood 2. Och så får det bli en plattform RPG med RPG-motorn då till PC. Bara för att hålla våra fina ärade. Teknologi. Eller för sig, vi vill nog ha lite mer grafik i vad som är ett plattformsspel faktiskt. Ja, så mycket mer än då klarade faktiskt inte den motorn, så vi släpper mest det spel. Vi släpper vad som är egentligen ett utdaterat spel här. Förhoppningsvis fungerar det bra. Vi sätter ett kontor där som får ta bort buggar, research genres eller research topics. Oh, dinosaurs. Klart vi ska ha ett spel om dinosaurier. Inte riktigt ännu. Vi ska nog invänta. Oh, 265 färger. Oj, nu råkade jag trycka helt fel. Så, release game. Find publisher som gillar RPGs. Oh, vi tar ett hate ut, så får vi se vad de tycker. Antagligen hatas det. En procent fick uppföljaren. Do not participate. Adulthood 2 kostade tydligen
56 000. Och jag är inte ens säker på att... Vi fick i alla fall in lite pengar på att folk har använt våra motorer, men vi har sått typ 90 spel. Vi får fortsätta researcha features. Egentligen så borde vi borde ha en mycket större researchavdelning. Faktum är att jag tror att vi öppnar en till. Det kommer visserligen bara vara ett mindre kontor, men... Fuck it, vi behöver det. Och vi behöver den fina nya skrivbordet där i också. Och en till person som kan... Jag vill ha min researching... på högsta nivå. Så ja. Minus 55 000. Jag vill inte ens veta hur få spel vi sålde där, alltså. Det kan inte varit många. Create game report för Adulthood 2. Vi måste ta reda på vad som gick fel. Antagligen var det en hel del som gick fel. Saker som jag inte vill tänka på. När de här två sakerna är klara så ska vi börja med en ny motor. Han känner sig nog lite bortglömd där. Vi får nog flytta på den här, därför att folk fortsätter gå ut ur rummet när de vill ha någonting från den. Antagligen så får vi väl göra det. Har vi riktigt jävla otur så innebär det att... Vi har inte så mycket plats att ställa dem på, helt enkelt. Och vi har inte tillräckligt mycket pengar heller för den delen. Vi är... Ja, gissa vilka som får Worst Game of the Year igen. Vi är luspanka. Och för en gång skulle tror jag inte att vi kommer kunna klara av att komma ur den knipan. Å andra sidan, det har jag sagt förut. Develop new engine. Yes, vi fortsätter med en rätt billig och så dessutom vill vi ha hög profit sharing. Och så ska motorn kunna göra allt. Det här kommer bli en dyr motor med typ som kommer att kosta... Vad menar ni? Jag har inte tillräckligt mycket pengar. Ja, tydligen så får vi låna en hel del pengar i och för sig, men... Ja, nu lyckades jag låna 3 miljoner av banken. Jag vet inte varför banken lät oss låna så jävla mycket pengar, men... Vi kör på det helt enkelt.
får du börja researcha strategi, du får köra economic situation. Alltså vi lever verkligen på bankens pengar här, och jag tror att det är för att banken tycker om att vi måste betala jävligt mycket avgifter. Ja, vi betalar 34 000 per månad som tack för våra bankavgifter. Ja, ah, great. Bara för det så dök det upp 8-bit sound. Det kan vara så att vi kommer behöva uppdatera vår splitter nya motor bara för det. Här killen arbetar jävligt snabbt. I like that. Och göra än att vänta. Nej, vi ska inte gå dit. Vi fick lite pengar tack vare att herrskapet beslöt sig för att använda vår motor igen. Och det är faktiskt rätt trevligt, men det är inte direkt det sätt man vill ha pengar på. Man vill kunna sälja sina spel, men just nu har inte vi varit speciellt duktiga på den punkten. Improved med feature 8-bit sound. Och så kallar vi den trolig engine plus. De måste vara jätteglada över att få fortsätta arbeta med samma motor som de precis trodde de var klara med. Oh, sweet. Pengar. Vi ska repaya credit så att vi har max 1 miljon faktiskt. Ja, nu repairade vi lite för mycket så vi ska ta ut ytterligare 250, men det gör att vår månadskostnad i banken blir betydligt mindre. Hur mycket lån har vi egentligen hos banken? Det står inte. Ah, ja. Kanske borde kolla om vi inte ska researcha vad som, hur man skaffar ett B-plus-spel som kanske kan ha lite mer features. Då kanske vi slipper bli hånade av hela branschen. Kan ni försöka contract work så länge? Jag har egentligen inte råd att köra dogs. Som sagt, vi har inte släppt så mycket spel så att det är inte så att vi har kunnat få se nu här. Developer game.
B+. Trolig engine. Jag har glömt bort vad trolig engine är bra på, men vi kör en platformer. Med dinosaurier. Om inte det säljer, då vet jag inte vad fan de här personerna vill med sina liv. Phalen versus Predator. Jag undrar om det skulle göra ett bra dinosaurspel. Jag tror inte riktigt det. Så kör vi, eller riktat mot teenagers kör vi väl. Eller fler, jag tror att det kan vara ett misstag. Så. Och så försöker vi göra det någorlunda välbalanserat där. Japp, vi har egentligen inte pengar till allt det här, men vi lånar 250 till det där. Och sätter igång development av dinosaurs. Se om det funkar eller inte. Hurry up! Får vi också skicka någon som faktiskt kan fixa buggarna också. Får vi se hur det här går. Vi ligger på ruinens brant igen. Oh, sweet. Det är bra skit. Vi kan ju för sig låna pengar av banken, men... Ja, jag tror att vi får låna 100 000 av banken så att vi kan betala lönerna för vår personal. Det här spelet kommer ta lite tid att slutföra. Det är spänd förväntan på kontoret. Vi har 13 000 i skulder och vi får nog låna 250 000 till av banken. Alltså, om Dinosaurs inte blir en hit, då kommer jag bara dra mig ur den här branschen för evigt. Sanningen att säga, vi har egentligen inte tillräckligt mycket utrymme. Jag tror till och med att vi köper ett small booth där vi visar upp dinosaurs bara för att. Vi fick en hel del fans på det faktiskt. Förhoppningsvis innebär det att vi faktiskt kan få dinosaurs till att bli vårt finaste spel någonsin. Som kanske rent av tjänar oss lite pengar. Vad vet jag. Året är 1987, det är vår tid nu. Utvecklingen har kommit 50% på dinosaurs och buggar hittats hela tiden. Jag är lite nervös alltså. Det är ett ambitiöst projekt. Men det kommer ha mycket... Mycket olika fördelar och nackdelar. Ja, alltså vi håller på att få slut på pengar igen. Jag kan visserligen låna några miljoner från banken, men det känns som att det här är vår ödesstund. Men alltså jag måste ju fortsätta betala mina arbetare, så
Vi lånar 260 eller 250 igen. Kan inte folk bara köpa mina motorer istället? Hurry up. Alltså, vi kommer behöva ett större kontor om det här fortsätter. Jag skulle för sig kunna låna några miljoner och köpa ett större kontor, men det känns liksom inte som att det är grejen. Just det. Vi lånar 2,5 till och hoppas på det bästa. Eller för sig, vi skulle faktiskt kunna kolla hur mycket medium... Large garage skulle, eller old office building skulle inte kosta mycket alls, men det är fortfarande långt mer än vad vi har råd med. Det är i och för sig ett sätt att lösa det hela på. Och det är att ta bort ta bort eller minska på den här avdelningen. Problemet är att då måste vi nog ta bort saker i den också. Då har vi flyttat skrivaren till... Ja, vart ska skrivaren stå då? Ja, den får stå där då. Eller där kan den ju inte stå. Vi måste... Så gör vi helt enkelt. Då säljer vi den. Och så gör vi... Så kan vi förhoppningsvis utöka det här rummet lite mera. Så flyttar vi skrivbordet. Jag vet inte om vi kommer ha plats för ytterligare ett skrivbord här. Jo, det har vi. Det blir lite väl trångt bara, men det får funka. Jag tror också att vi anställer en person till för att hjälpa till på sista delen här. Jag hoppas verkligen på Dinosaurs. Det måste funka. Egentligen så är det här inte så realistiskt. På ett riktigt kontor hade researchavdelningarna också kunnat användas till... Nej, vi ska inte publisha förrän alla buggar är borta. Alla buggar måste bort. Så, nu kan vi publisha. Och vi behöver några som kan det här med plattformsspel också. Dessvärre verkar inte det finnas någon på marknaden, så vi kör Koei. Eller nej, det gör vi inte alls. Alltså, det var okej. Åh, sweet. Vi fick en lite pengar tack vare att några licensierade vår motor i alla fall. Vad vi nu ska göra det är att repay maximum credit. Så då har vi repayat de två senaste lånen. Och vi ser hur mycket pengar Dinosaurs faktiskt tjänar in också. Än så länge verkar vi ligga på det torra på den punkten i alla fall. Vilket gör att det var någon bra idé av oss att reducera lånen. Men jag tror att vi kör lite contract work för Ubisoft. Eller Ubisoft. Som ser till att rensa bort det sista. Oavsett vilket så tror jag att det börjar bli dags för mig att spara spelet. Och kanske till och med återvända någon annan dag till det här spelkontoret. Och dess förhoppningsvis framgångssaga inom branschen.
vi ska inte vara med på det där. Jag tror att vi väntar och ser hur mycket dinosaurs faktiskt tjänar in innan vi avslutar. Men så mycket hype och det är 10-11 veckor in i försäljningen. Vi fick inte tillbaka pengarna från vår investering. Å andra sidan, det var inte heller riktigt vår idé heller. Tanken med det här spelet var egentligen att marknadsföra motorn. Sen får vi se om motorn... Ah, där gick spelet av marknaden. Och där sparar vi helt enkelt. Och så får vi se om vi fortsätter den här serien någon annan dag. Och i så fall vad som kommer hända med Spaceship Games.